hej allesammans. Ja, jag ska berätta lite om bakgrunden och socialfonden då. Och berätta för er att i den här pågående programperioden når vi ungefär 450 000 individer med olika typer av kompetensutveckling tack vare socialfonden. Och utvärderingar som görs av programmet visar på väldigt goda resultat på individnivå. Både det att vi når många individer och det att det blir väldigt goda effekter för individerna. Däremot så är det, som vi också har pratat om faktiskt i tidigare seminarier, är det betydligt svårare att nå en organisationsnivå, en mer strukturell nivå. Och det handlar ofta om att resultaten är politik- och sektorsövergripande. När vi kommer till beslut och implementering så är det väldigt många från olika delar av samhället som är berörda. Och då blir det svårare med implementeringen. Men äldreomsorgen då är ju en bransch som vi vet med stora utmaningar. Det är svårt att attrahera och behålla arbetskraft. Vi vet att det kommer bli större konkurrens om arbetskraften. Det finns en delvis negativ bild av branschen lite utifrån mediebilden senaste tiden. Och socialfonden har finansierat ett ganska stort antal projekt inom äldreomsorgen. Där vi har kunnat ge projekten då stöd till utbildningar, arbetsplatslärande, rekrytering, validering och kompetensutveckling. Och vi har sett att det har skapat en slags utvecklingsarenor som ofta saknas i den ordinarie verksamheten. Och äldreomsorgen präglas ju av att det ofta, de anställda ofta har en ganska låg formell utbildning. Men däremot en lång erfarenhet och en hög informell kompetens. Och jag tror att genom kompetensutveckling och validering så kan vi bidra till att höja äldreomsorgens status och naturligtvis också öka rekryteringsmöjligheterna. Så socialfonden kan ju både stödja arbetsgivarnas roll att utveckla personalens kompetens och arbetsformer, men också jobba med hur man inom äldreomsorgen kan ta emot praktikanter, satsa på utbildning och så småningom kanske också anställa dem. Och vi vet att vi idag faktiskt också har en brist på arbetskraft i vård- och omsorgssektorn på en del håll, samtidigt som vi har en hög arbetslöshet. Så det är klart att här har vi naturligtvis en potential om vi lyckas med den här matchningen. I det här seminariet då så vill vi belysa och prata om hur de här satsningarna faktiskt kan leda till de här långsiktiga effekterna att lyckas med i projekt på en mer organisations- och strukturnivå. Alltså helt enkelt hur innovativa och lyckade satsningar i projekt kan leva vidare efter projekten slut. Och det är exempel på socialfondsinsatser som vi vill lyfta i det här seminariet är projektet Arbetsam som drivs av Lidingö stad och som syftar till att utveckla just arbetsplatsnära lärande kopplat till kurser på vård- och omsorgsprogrammet och också svenska som andra språk. Och här har ju också stiftelsen Äldrecentrum spelat en väldigt viktig roll för att ta tillvara resultat och se till att sprida dem till andra kommuner i regionen. Tack så mycket, Åsa. Jag har ställt en fråga, jag vet inte, det kanske är ett rätt dumt påhitt, men jag tyckte det var rätt kul. Jag har ställt en fråga, en mer komplicerad fråga. Du vill inte svara på den nu, du kan få tänka vad du behöver. Om du skulle vilja intervjua en person i Sverige, tänk bara en person som ni verkligen skulle vilja intervjua och kunna gå bakom den här ytliga retoriken och så verkligen förstå. Vem skulle den personen vara? Jag tänker under seminariet. Ja, du tänker under seminariet. Det är inte alltid man tänker under seminariet, men det är inte för att göra det. Jag heter Mats Svegfors och är då moderator. Precis som Åsa sa, vi ska vara mycket konkreta i utgångspunkten för detta. Och då ska jag be Bengt Larsson och Kerstin Sjösvärd komma fram och berätta precis om det som Åsa talade om. Men jag vill att ni själva presenterar er inledningsvis.
Sätt på mikrofonen. Jag heter Kerstin Sjösvärd. Jag är projektledare för Arbetssamprojektet. Har jobbat som projektledare i olika utvecklingsprojekt de senaste 10 åren. Och är anställd då i Lidingö stad som driver projektet tillsammans med Stiftelsen Stockholms läns äldrecentrum. Och stiftelsen har funnits sedan mitten på 80-talet. Då ställde politiken den här frågan: vet vi något om demens? Och fick det svaret att det vet man inte speciellt mycket. Och då ställde man nästa fråga så här: alltså, kommer det bli problem i framtiden? Och då fick man svaret att det är det. Och då så tog man olika politiska initiativ i Stockholmsregionen och bildade då stiftelsen. För att då bedriva forskning och utveckling inom äldreomsorgens område. Det ger också ett litet perspektiv på det här med kunskap inom äldreomsorgen. Alltså på 25-30 år så har det utvecklats väldigt mycket kunskap och det har också utvecklats en vilja att ta fram kunskap. Bengt Larsson heter jag och jobbar på stiftelsen Centantor. Och nu har ni lovat att själva hantera den här inledningen. Det enda jag kommer bidra med är att säga nu får ni sluta prata. Ja, jag tänkte börja kort, bara ha en lite kort bakgrund och sen kommer Kerstin berätta om projektet. Jag skulle vilja sticka ut hakan först och säga så här, att, och jag vet att det är många andra som tycker likadant, att Sverige har faktiskt världens bästa äldreomsorg. Man måste ha det perspektivet när man diskuterar äldreomsorg. Det har dykt upp också, jag menar, vi vet, Åsa har bland annat beskrivit och flera andra tidigare idag har beskrivit hur arbetskraftsutvecklingen ser ut i både Stockholmsregionen och Sverige i sin helhet. Men det finns en del tecken inom forskningen nu som visar på att utvecklingen kanske inte är så katastrofal ändå som vi tror eller trodde för ett antal år sedan. Det visar sig att den katastrofala utvecklingen för med demens inte kanske blir så katastrofal ändå. Det finns vissa tecken på att den dippar av. Alltså det är inte den här höga utvecklingstakten. Och då tror man framförallt att det beror på den medicinering som man har gjort ett antal år olika individers höga blodtryck. Alltså blodtrycksmedicinen motverkar utvecklingen av demens. Vi blir också allt friskare. I Stockholmsregionen så, om man nu ska använda uttrycket, debuterar vi i äldreomsorgen någonstans 82-83 år. Alltså första kontakten med äldreomsorgen sker i genomsnitt vid 82-83 års ålder. Det är ett annat perspektiv på åldrandet. Jag ska säga så här att Kerstin och jag har jobbat ihop ett antal olika projekt och verksamheter i cirka 10 år och det vi har lyckats med under de här åren som Kerstin kommer att återkomma till, det är att vi har satt språkfrågor på kartan. Det vill säga olika personalgrupper svårigheter att uttrycka sig på svenska och kommunicera. Och det gäller stora grupper i Stockholmsregionen. Men vi ska inte heller glömma att det finns personalgrupperna ser väldigt olika ut. Vi har en grupp, en ganska stor grupp, 30%, som har låg utbildningsnivå. Vi har också stora grupper som har en akademisk utveckling eller utbildningsnivå från sitt hemland. Det var kort en liten bakgrund som ska Kerstin berätta om själva projektet. Ja, och då går jag bakåt lite grann också. Ett antal år bakåt i tiden. Förutom att vi har världens bästa äldreomsorg så har vi också en jättestark tradition av vuxenutbildning i Sverige som vi kan vara väldigt glada över. Men det som har bakgrunden till att Arbetssam finns, det är ju att man behövde utveckla kompetensen hos de anställda i äldreomsorgen. Man har traditionellt då skickat personalen till utbildningen och sen har de kommit tillbaka därifrån, ibland med godkända betyg, ibland utan. Och man har på arbetsplatsen inte lyckats ta tillvara det som personerna i fråga har lärt sig och man har heller inte kunnat hantera det faktum att många faktiskt inte passar in i utbildningssystemet. Så vad vi gjorde för ett antal år sedan, vi pratade med språkforskare som sa, ska man lära sig ett språk så krävs det att både den som lär sig språket och den som redan kan hjälps åt.
Det var en utgångspunkt. En annan utgångspunkt var att vi måste få skola och arbetsplats att närma sig varandra. Så ett sätt att göra det var ju att ta lärarna från vuxenutbildning och SFI och skicka ut dem på arbetsplatserna. Och anledningen, eller målet som vi hade, var ju att få det här med lärande som en process som lever kvar på arbetsplatsen, som inte bara finns i skolans värld. Och så startade vi. Och vi har under årens lopp haft förmånen att kunna jobba i det ena projektet efter det andra. Man pratar ju om att projektresultat inte lever vidare. Men genom att jobba vidare i projekt och utveckla projekten så har resultaten trots allt kommit verksamheten till godo. Nu är Arbetssamprojektet inne på sitt tredje år och vi har avslutat aktiviteterna på arbetsplatserna nu. Vi jobbar med att sprida resultat och vi jobbar med att vidareutveckla de här idéerna vi har. Vi har jobbat med anställda ett antal år. Nu funderar vi på hur kan man jobba med de här metoderna så att det gynnar människor som ska in på arbetsmarknaden. Ska man kunna få ett jobb så måste det finnas arbetsplatser som är beredda att ta emot. Och där måste utbildningssektorn vara inblandad. Och där har vi massor med metoder som vi tycker fungerar. Jag skulle kunna stå och prata här i 100 år om hur vi har gjort. Jag ska bara säga ett par saker till om arbetsplatserna. Förutom att lärarna fick jobba ute på arbetsplatserna parvis, en språklärare, en vårdlärare, så fick vi jobba mycket med cheferna så att de lärde sig att formulera vad det är de förväntar sig att personalen ska lära sig. Vi utbildade också speciella språkombud och reflektionsledare som var en sorts stödpersoner på arbetsplatserna. Och det här sättet att jobba har visat sig fungera väldigt bra. Och ni kan läsa mer om det i det material som vi har med oss. Framförallt den här att lära på jobb, konsten att lära på jobbet. Där finns det väldigt väl beskrivet. Jag ska inte uppmana dig att tala i 100 år, men jag ska likväl uppmana dig att tala lite mer. Mm. Men nu ska jag vara lite långrandig i frågan. För alltså den här beskrivningen, normalt när vi hanterar någonting här i Sverige, då är vi väldigt specialiserade. En människa som kommer från ett annat land lär sig språk, svenska för invandrare, i det facket där, har inte arbete, då är det en fackindelning hos Arbetsförmedlingen. Och så åker individen bildligt talat runt i de här olika samhälleliga insatserna. Som jag uppfattade ni har gjort, det är att människan finns i arbetslivet och kring platsen i arbetslivet bygger man alla de här olika utbildningsinsatserna. Har jag förstått det? Det är alldeles riktigt. Och det är det enda rimliga sättet att arbeta om man ska uppnå ett resultat, tror jag. Och det fascinerande är att så gör vi inte normalt. Nej. Så gör vi inte normalt. Nej. Och därför, alltså äldreomsorgen, integration i äldreomsorgen, det kan ju låta lite småtåkigt. Det här är väl intressant att jag har träffat på väldigt, väldigt lång tid. Vad får ni för gensvar utanför det här projektet? Vi får ett enormt starkt gensvar skulle jag vilja säga. Samtidigt så har vi ju strukturer som är ganska fasta. Man kan rucka på dem lite grann, men det här med att få utbildningssystemet att koppla ihop med arbetslivet, det är inte så lätt, kan man säga. Det finns många goda försök, så att säga, och vi kan jobba i projektform, men vi skulle behöva lite förändringar där. Sen kan jag säga också att vi har, förutom att vi får många frågor utifrån olika delar av landet, så har vi också frågor från andra länder om hur vi jobbar och man vill ta del av våra resultat. Så att det finns ett stort intresse. Vi gör det. Men vill du säga något också? Nej, jag tänkte bara säga det att när vi startade en gång för 10 år sedan med de här olika projekten, så såg vi ju att när vi utvärderade utbildningarna att när man inte tog tillvara utbildningarna på arbetsplatsen så försvann kunskapen ganska snabbt. Och det fanns inte ett stort intresse bland cheferna att ta tillvara det här. Och det var ibland så illa så att chefen faktiskt inte efterfrågade vilken kunskap man hade fått. Och då hade man kanske gått en utbildning på ett halvår, 7 månader och varit frånvarande från arbetsplatsen. Så att det är ju egentligen effekterna utav det som vi såg för 10-12 år sedan. De som ytterst fattar besluten, jag sa inte de som ytterst har makten, utan de som ytterst fattar besluten.
politiker på olika nivåer. Kommunerna finns intresse, det är alldeles uppenbart. Riksnivå? Jo, det finns intresse där också, det gör det. Det gör det absolut. Så det låter lovande. Vi tackar er så länge. Ni funderar också på den här frågan som jag riktade till oss, om ni skulle vilja intervjua en riktigt intressant person. Men det är så kommer vi till det mot slutet. Så får ni tänka också. Jag har gjort jättemycket olika saker i mitt liv. Men jag tror jag har en överman. Stig och Ulfro. Vi har nästan varit kollegor. Han var länsöverdirektör en kort tid här i Stockholm. Nu är han på Almega och på väg naturligtvis någon annanstans till Livsmedelsverket. Så kan det vara. Därmed har vi presenterat Stig Ovesfjord. Nu är det kort, för du hade nu tänkt tala om äldreomsorg. Och det här handlar ju egentligen om kompetensutveckling hos personal i alla olika verksamheter. Så du får försöka tala om båda. Och så kan vi skicka med lite på olika typ påstående att det här arbetsam, ja det fungerar ju väl om det är i kommunal verksamhet. Men det kommer sådana här slämma privata företag in och driver äldreomsorg och riskkapital ägda och sånt. Då kan väl inte det här fungera? Jo, det tror jag det fungerar. Alltså, det är ju så att äldreomsorgen består ju bara av personal. Och personalens kompetens. Ja, lite maskiner och så vidare. Men jag skulle vilja, som har både jobbat offentligt och privat, jag har varit äldreomsorgschef i Stockholms stad, säga att det de privata företagen många gånger har bidragit med är just att man har utvecklat gemensamma arbetsprocesser. Jag ska alldeles strax återkomma till det. Jag tycker dock att vi har två problem när vi pratar äldreomsorg. Och därmed också kompetensfrågor. Det ena är att vi har inte riktigt definierat vad är äldreomsorg. Och jag tror att det är ett ganska stort gap mellan den äldreomsorg som finns där här ute och ibland politiska samtalet. Alltså när politiker pratar om vikten av att man ska få välja dricka vin på särskilda boenden. Alla som har varit på särskilt boende vet att det är inte den stora frågan. Det är möjligtvis att kunna få i sig mat överhuvudtaget. Men det andra problemet, och det är ju det här med att vi ena sidan har världens bästa äldreomsorg. Och samtidigt som nationellt så beskriver vi det som en katastrof. Vi kommer snart att hamna i samma situation som i skolan. Talar man tillräckligt illa om yrkena och kompetenserna så kommer inte dagens unga att välja att jobba där. Förra året kunde man inte fylla alla platserna på lärarhögskolan. Hur kom det sig? Jo, därför att jag har pratat illa. Och jag ska bara ge tre snabba exempel när jag har varit och grottat statistiken. Vi är det land i världen som avsätter mest resurser av vår bruttonationalprodukt. Vi avsätter ungefär dubbelt så mycket som Finland och Danmark, som knappast räknas till några uländer när det gäller äldreomsorg. Den egna avgiften är i Sverige 4%, i Tyskland 40%. Det avgör vad du kommer att dö. I Sverige kan ha en solidarisk finansiering. Mäter man andelen sjuksköterskor per 180-åringar så toppar vi också. Och alla ni som älskar att jaga statistik, så gå in på OECDs statistik. Vi kommer att hitta mycket spännande. Och jag tror att skulle man göra en ranking så skulle Sverige ha världens bästa äldreomsorg. Men det finns ju några saker vi behöver göra, tycker jag. Och det, jag har jobbat egentligen med tre huvudområden som jag tänkte snabbt bara säga någonting om. Det ena är att idag så är det omöjligt som medborgare att göra ett aktivt val. Även om det är inom kommunen eller om man väljer ett val. Vi har något som idag heter Äldreguiden som är helt jävla obegripligt. Jag har försökt använda den själv. Vi har tillsammans inom Svenskt Näringsliv tagit fram en modell som vi nu håller på och ska testa tillsammans med Sveriges kommuner och landsting. Det är en modell som egentligen bygger på en del, kan man säga, grundläggande kvalitetskrav, vilken nivå man ligger. Och det andra är, vad tyckte kunderna tidigare om detta ställe? Så här modeller finns i de flesta andra länder, dock inte i Sverige. Och vi tror att om man får fram sådant system så lär man kanske också välja bort de sämsta ställena och att de får slå igen. Det andra området handlar om innovation. Det är snart 30 år sedan jag var äldreomsorgschef och jag skulle säga att det ser ungefär likadant ut som när jag jobbar.
Då var det två stora innovationer på tekniska sidan. Det var rullatorn och trygghetslarmen som gjorde att folk kunde bo hemma. Det finns en rädsla för att föra in teknik i äldreomsorgen. Men framförallt finns det en rädsla att jobba med de bästa arbetsmetoderna. Det man kallar best practice. Jag har gjort två studier som visar att om man jämför den kommun som är dyrast med den som är billigast så är prisskillnaden 50% och ändå får man ut samma sak. 50%. Det är jättemycket pengar man skulle kunna, istället för att ha Örebro-modell, Ovanåker-modell, Malmö-modell, lokalt utvecklad arbetsprocess, istället jobba med den bästa arbetsmetoden i äldreomsorg. Och det sista jag skulle bara säga, det är det man kan kalla samhällskontrakt. På det sättet idag samhället beställer äldreomsorg, så beställer man den äldreomsorg som fanns igår. Man reglerar det så himla hårt så att det finns inget utrymme, varken för en offentlig eller privat innovatör att förnya och utveckla verksamheten. Det är också ett jobb vi nu håller på att jobba tillsammans med SKN. Men det saknas också konsumentmakt. Om man åker till Turkiet och flyttar in på ett rum och köper mat och service, och det är dålig service, då händer en massa saker att man får kompensation. Men när det gäller välfärdstjänster så är det möjligtvis att kommunen ska ha kompensation. Men som gammal eller som förälder så får du fortsätta att betala som ingenting har hänt. Och det, där kommer vi direkt efter semestern lägga ett förslag på olika konsumenträtter som vi är beredda att lägga ut ensidigt för att göra ett privat val tryggare mot offentligt. Och allra sist ska jag säga att dagens tillsyn är väldigt ålderdomlig. I näringslivet på ungefär för 30 år sedan så lämnade man att kontrollera i efterhand och byggde in kvalitetskontroller i arbetsprocesserna. Men på staten bygger upp stora inspektioner som i efterhand kontrollerar om det var fel eller rätt, istället för att ställa krav på att utföra ska ha kvalitetsledningssystem. Och det får konsekvenserna. Eller det är ganska cyniskt när det gäller människor att säga att i efterhand att ja, den där foten skulle vi inte amputera, vi borde ha skött den där trycksåret. Tack. Får jag fråga dig? Men jag vill inte göra. Ja, det ska, han har tänkt. Ja, det får du svara på en. Utan just eftersom du har sett ett antal olika områden i samhället, det här med att ständigt utveckla kompetensen. Om vi tar som ett exempel en läkare, alltså det är en självklarhet att en läkare ska, inte en självklarhet att läkare gör. Tänk på det nästa gång ni går till en läkare. Men en självklarhet att läkare ska följa den fortlöpande kunskapsutvecklingen. Det är en alldeles självklarhet. Om du jämför hur detta ser ut på de olika områden du har varit verksam. Ja, jag skulle säga så här. Då på slutet på 80-talet, början på 90-talet när jag var äldreomsorgschef, så var barnomsorgen och äldreomsorgen ganska lika. Det var personalintensiv verksamhet, det var oftast låg utbildningsnivå och så vidare. Det som hände i barnomsorgen, det var att den blev en del av skolan och en del av läroplanen, så att man fick systematik i vad man gör. Och det andra, det var också att man ställde utbildningskrav att man skulle vara förskollärare. Alltså, äldreomsorgen är ju fortfarande på sina håll att det är okej att man kommer in från gatan. Och hur bra kan det gå? Och därför så befinner sig äldreomsorgen bakom var barnomsorgen befinner sig idag. Barnomsorgen har ganska hög status, lätt att rekrytera folk och folk verkar också trivas. Så att jag tror att det där är lite viktigt vilka krav man sätter och vilka kompetenskrav man sätter. Tillbaka till det som jag lite raderande sa, detta att om det är privata företag och riskkapitalbolag som tar över, men den frågan seriöst ställd, för det är klart om det är ett allmänna, om vi gör den kategorin, satsar på utbildning på ett område, då kommer det ju samhället till godo. Det går ändå att göra någon slags övergripande kalkyl. Driver ett privat företag så är ju risken att jag gör lite annan kalkyl, för det är som Kerstin och Bengt beskrev, och när ni läser, och det jag rekommenderar jag att läsa den här rapporten, det är en rätt stor insats i tid och därmed ekonomiska resurser när man satsar på att utbilda den befintliga personalen. Hur ser det privata företagets och privatägda företagets kalkyl ut om man ska göra en sådan insats?
Ja, alltså, så här är det ju att vi har ju ett väldigt hoppressat löneläge i Sverige. Skillnaden med den bästa sjuksköterskan och en ganska medioker sjuksköterska kanske är ett par tusen lappar. Så det är klart att om man rekryterar rätt så kan man få ut mer. Och det är ju så här att långsiktigt så kan man aldrig ta nya affärer med mindre än att man levererar en bättre kvalitet än vad som tidigare gällde. Det är det enda sättet. Och då handlar det om ett, bra kompetens personal. Två, att ha bra arbetsmetoder som är utprovade. Och det tror jag är det som det här med riskkapitalister och stora bolag. Men det är där styrka. De improviserar inte när de ser ett leksår, utan de har fasta färdiga rutiner. Och på det sättet så kan man få ner verksamhetskostnader. Och som jag sa, alltså man jämför olika kommuner vad de betalar och köper till exempel särskilda boende för, så är prisskillnaden 50%. Och det är långt, långt mer än den här vinstdiskussionen. Sen ska man inte glömma bort, när de pratar med vinster, jag är en gammal pensionsnörd också. Alltså vem är det som vinsterna går till? Ja, det är de som förvaltar våra pensioner som oftast äger dessa aktier. Det är inte en massa privata gubbar som sitter och äger, utan hur bra blir det för våra pensioner om vi ska ha företag som inte går med vinst och inte ger avkastning? 40 år senare så har man inga pengar att gå i pension för. Bra så långt. Vem var det du ville intervjua nu då? Det ska jag tänka på ju. Jaha. Mm. Då får du fortsätta tänka. Nu är jag lite oklar. Pernilla Gunther. Anders Johansson. Politikerna har gått. De vågar inte dyka upp när det är så oerhört. Men vi har Anna Ingmarsson innan dess. Ja, Anna. Du har redan presenterat Sveriges kommun och landsting. Ja. Så ser Sveriges kommun och landsting ut. Ja, uniform på idag. Ja. Vem är du? Jag är tillförordnad sektionschef, sektionen för vård och socialtjänst. Till vardags är jag biträdande sektionschef. Men nu har du flyttat upp lite? Ja, tillfälligt. Jag vet inte, de flesta av er är säkert bekanta med Sveriges kommun och landsting. Man ska egentligen inte tycka att det är en bra organisation, det är en ohyggligt bra organisation. Jag arbetade parallellt ett stort utredningsuppdrag jag hade med staten och med Sveriges kommun och landsting. Enkelt sammanfattat, staten fungerade inte. SKL var oerhört strategiskt, oerhört drivande, oerhört medvetande och hade emellanåt rätt dessutom. Din bild av detta, det är äldreomsorgen som vi har som exempel, men frågan är egentligen hur vi hanterar kompetensutveckling. Och exemplet är alltså när detta fullt ut integreras i verksamheten. Ja, alltså jag tänkte haka på din förra kommentar när du introducerade Stig där, att ni hade varit nästan kollegor. Stig är min gamla chef, så att... så jag tänkte faktiskt haka på att Stig definierade var två problem inom äldreomsorgen. Jag skulle vilja lägga till ett tredje ganska stort dilemma som jag ser, och det avspeglar sig även på kompetensutveckling. Och Stig var inne på delar av det, att vi har en bra äldreomsorg i Sverige, men den beskrivs i allmänna termer som en katastrof. Och jag tror ju att äldreomsorgen idag är oerhört känslostyrd. Vi har ganska lite nationella fakta, och det lämnar öppet mål för det känslostyrda. Och i det här känslostyrda gyttret i diskussionen så bildar det grund för en ganska obehaglig utveckling, tycker jag, av statlig styrning. Vi håller just på med en rapport som ska vara färdig i september, där vi går igenom och analyserar alla lagändringar och även föreskriftsändringar som rör hela socialtjänsten, där det är äldreomsorgen. Och det är ofantligt många lagändringar, och det de framförallt inriktar sig på är administrativa rutiner och kontrollmekanismer i framförallt äldreomsorg. Och det är väldigt lite egentligen som riktar sig mot den äldre personen själv. Och det vi menar är att ju mer reglerad, eller för att inte säga sönderreglerad, en verksamhet är, desto
desto mindre blir utrymmet för innovationer och att ett lokalt ansvarstagande.